Tja allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det träning på schemat igen. Och idag ska vi köra marklyft till att börja med. Och sen ska vi köra lite övre rygg. Vi börjar med marklyft idag. Och vi är redan värmt upp på 40. Vi ska bli åt på 60 kilo nu. Och som sagt, det här är mitt femte marklyftpass. Jag börjar träna igen, så att jag har inte fått upp styrka här än riktigt. Vi ska gå på tungt idag ska vi göra. Och jag ska försöka dra upp en etta på 160 i alla fall. Så vi kör pyramid. Vi värmer upp först. Så kör vi 100. Satsa på typ 8 reps och sen ökar vi vikten, sänker 2 reps, ökar vikten, sänker 2 reps. Så vi får se vart vi hamnar helt enkelt. Jag har ingen aning om hur det här kan gå idag. Men vi kör! Då är vi på 100 kilo. Jag körde ett arbetssätt innan på 80. För jag har en gammal skada liggande, så jag har haft diskbråck en gång i tiden. Så jag måste vara väldigt försiktig. Men nu kör vi 100 kg. Jag satsar på 6 eller 8 reps. Jag måste ta en till snus. Nu ska vi köra näst sista setet. Som sagt, vi tar försiktigt. Sakta men säkert upp i marklyft så man kan hålla och bli stark i övningen. Nu är 140 kilo på sången. Jag tänker någonstans 3 eller 4 reps. Och sen ska jag försöka ta en etta på 106 efter det. Har vi inget magnesium så har vi inte. Fy fan vad lodigt. Ja, men jag kände det där greppet där som man tappar mest av allting just nu. Och sådär då, vi är färdiga med marklyften och det gick bra. Jag måste ändå säga lite så här, tekniken är väl sisådär, men det kommer komma tillbaka som sagt. Jag är ganska ny och tillbaka på gymmet för långtidsuppehåll, jag skiljer på det. Men nu ska vi köra chins fast med assist, alltså med hjälp. Som sagt, jag väger nog 105 kilo just nu och chins var jag bra på förr. Jag kunde göra chins när jag vägde 110 kilo, men det är att man nöter den övningen mycket också. Och satsa mellan 10-12 reps så att man får ordentligt pump i latsen. Chins överlag är en av de bättre övningarna på gymmet. Fan, det är jobbigt att cykla alltså. Och precis jävla bort här bara.
Så där gott folk, då var gympasset färdigt och jag är extremt slut nu. Väldigt slut. Alltså att köra marklyft plus övre rygg. Det är ganska krävande. Speciellt när man har arbetat en hel dag. Det tar på kraften att göra det. Men grejen är den att det är så fruktansvärt roligt att träna igen. Så att oavsett om det är jättejobbigt så mår jag så himla bra av det just nu. Framstegen blir ju bättre och bättre för varje pass. Som jag sa nere på gymmet där att jag har ju haft problem med ryggen förut och jag har inte kört marklyft på väldigt, väldigt många år sedan. Jag körde mycket marklyft för 2 år sedan när jag bodde i Vadstena när jag hade min träningsbyrå då. Men sen slutade jag träna igen och sen började jag träna lite igen. Och sen hade jag mitt långa uppehåll nu då innan jag började träna igen. Och jag vet första passet jag gick ner och körde marklyft då var liksom 80 kilo. Lika tungt som typ 180-190 kilo typ där när jag var som starkast i mark då. Jag har aldrig varit speciellt stark i mark för jag har aldrig haft chansen att nöta den övningen. För jag har alltid fått problem med ryggen, problem med min ischias. Jag har ju haft diskbuktning för, jag sa fel på gymmet, diskbrock har jag inte haft men diskbuktning. Så det är nära till diskbrock. Men jag led väldigt mycket av det problemet i flera månader. Så jag fick ju skita i att köra knäböj och marklyft på ett tag. Men nu känner jag efter mitt långa uppehåll att kroppen under den här tiden jag inte tränat, den har återhämtat sig bra. Det är klart man kan ha lite ont i leder, armbågar och lite sådär. Men det beror ju på att jag har dels levt väldigt osunt. Jag har missbrukat. Jag har tränat som en idiot förr i tiden och då tränade jag det väldigt tungt i många år och det är klart det sliter på kroppen. Men jag måste ändå säga det att kroppen är väldigt fascinerande med tanke på, jag gick tillbaks idag och kollade lite på första gymvideon jag la upp och vilken skillnad det är. Man brukar ju inte se skillnaden själv för man blir ju blind när man tränar, det vet ni alla ni som tränar, att man kan kolla sig i spegeln och bara oh shit. Jag har inte mycket muskler, jag ser inte stor ut. Men i själva verket är det ganska stor. Och jag ser skillnad, ganska stor skillnad. Men den största skillnaden jag märker det är ju på gymmet. Alltså när jag tränar just vikterna. Marklyften är jag väldigt klen i om man jämför med andra. Men jag tar det väldigt försiktigt där. Och sen är inte tekniken det bästa just nu för jag har inte kört det på så länge. Men jag kommer nöta marklyft nu och jag kommer ta ett försiktigt sakta men säkert uppåt. Så jag har ju sagt till er att jag har inga mål. Men jag ska försöka komma upp till 200 i juli. Jag ska försöka med det. Där kan jag sätta. Och om ingenting händer då så att jag inte får problem med ischiasen eller någonting igen. För då måste jag backa ett steg baka och tänka efter. Det känns som att jag har ett flyt med träningen nu. Det har blivit en del av min vardag som sagt och Jag är inte så här döstressad om jag inte hinner träna en dag. Och förut kunde det vara sån här att när jag började träna då är det liksom så här 100% all in. Men nu försöker jag ändå hålla kanske 80%. Så att blir det någon dag jag känner att jag orkar inte träna idag eller så här, man vill göra något annat. För ibland vill man göra annat i livet än att jobba och träna. Ibland kanske jag bara vill sitta vid datorn och spela. Ja, men då gör jag det liksom. Jag tar en dag i taget. Jag gör det jag känner för. Och mitt mående är ju så mycket bättre nu. Jämfört med tidigare videos jag lagt upp på den här kanalen. Så jag känner att jag är i en bra period just nu. Och jag tror att om jag fortsätter ha det här mindsetet jag har nu. Så kommer liksom min vardag rulla på mig. Jag kommer må bättre. Jag kommer att få mig saker gjorda. Och jag har ju liksom, jag har ju planer för den här kanalen. Jag har planer på content och sådär, men jag känner att jag vill inte störta, jag vill inte falla igen. Så att jag kör i den takten jag kan just nu. Så får vi se senare sen, kanske i sommar efter sommaren, om jag kan lägga mer fokus på just YouTube. För just nu är det väldigt mycket fokus på att jobba, hålla mig drogfri, mitt mående, Sofia, min familj.
Så jag känner att jag är nöjd så som det är. Och så länge jag känner att jag är nöjd, då kör vi på det här spåret. Så känner jag. Men nu är det dags för lite frågor. Jag sa ju i förra gymvideon att jag skulle svara på några frågor som jag hade i kommentarsfältet. Och jag kan svara på den här frågan först. Vad är dina topp 5 bästa tips och tricks till någon som inte har tränat på gym på några år? Och vad är dina 5 bästa råd till en nybörjare? Alltså, om man ska säga till nybörjare, mina 5 bästa råd är att det beror ju på liksom vad du har för mål för det första. Ska du bygga muskler så är det ju att se till att äta mycket, få bra sömn, se till framförallt att ha roligt när du tränar. Det ska inte vara jobbigt och det ska inte vara tråkigt. Sen kommer det bli så i framtiden, vissa pass, att du kommer känna att du inte ork, det är tråkigt en dag och sådär. Det är normalt, men du ska inte känna så i början. Dels att bygga upp ett intresse för träning. När jag började träna första gångerna där, det är väldigt många år sedan, då fanns ju inte sociala medier på det sättet som det finns nu. Det fanns inte det med YouTube. Eller alltså, YouTube fanns, men det var inte lika stort som det är idag. Jag kollade mycket på forum, vad folk skrev. Jag kollade även lite på YouTube så här, på professionella bodybuilders, hur de tränade, vilka övningar de körde. Och sen liksom körde jag dem också. Och sen någonstans på vägen hittar man själv vad som är bäst för en själv. För att en sak ska jag väldigt klart för er, ni som har börjat på gym precis nu och sådär, att det är jättebra att kolla på andra människor hur de tränar och sådär. Men så här är det. Du kommer hitta din egen väg på gymmet. För att en grej kan vara jättebra för en annan, men för dig själv så kan det vara dåligt. Du kanske inte får några bra någon bra utveckling av de grejerna, medan en annan person får det. Då kör vi nästa fråga. Vad skulle du säga är det som har hjälpt dig att bygga armar? Och vilka tricepsövningar kör du och vilka bicepsövningar rekommenderar du? Det som har byggt de här armarna, alltså rakt av, jag ska vara helt ärlig nu. Jag tränar inte armar hårt. Jag kör en övning när jag har kört rygg. En bicepsövning, och då brukar jag köra 5 set. Och det varierar ju övningarna självklart. Ibland är det hantel curls, ibland är det vanliga curls. Men jag tänker på vikten. Jag kör inte tungt i biceps. Någon gång ibland kan jag göra det, men majoriteten av gångerna jag kör biceps, då kör jag väldigt lätt och siktar på högrepp till jag känner att det verkligen krampar i muskeln. Samma sak på triceps. Där kör jag oftast efter bröst. En övning, 5 set. Och där varierar jag övningarna med. Pushdowns med rep, med stång. Ibland kanske smalbänk. När du kör liksom rygg och bröst, du får mycket triceps av bröst och vissa övningar. Du får mycket biceps av rygg när du liksom drar i vikterna och sådär. Så mitt tips är att överträna inte armarna, utan lägg till en övning efter ett pass och nöj dig där, så får du se vad som händer. Jag har ju ganska bra genetik för armar, och där ser ni att det har ju Krille med, så det har mycket med gener att göra också. Men det är de tips jag kan ge. Och jag vet att det var en följare som skrev till mig på DM och hade tagit åt sig det tipset, som jag sa för länge sedan, och han märker markant skillnad på sina armar just nu. Så testa det. Men nu håller mitt batteri på det som vanligt. Jag måste hitta ett extra batteri, måste jag göra, för det här är ju helt knas. Men tusen tack för att ni tittar på videon. Glöm inte att prenumerera. Det kommer komma nya videos inom kort. Och nästa gymvideo tänker jag att vi ska köra ben. Så får ni se lite att träna ben. Men ta hand om er. Och ha det gött.